på start om 5 minuter, 5 minuter till start. Och då har de cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har mitt i banan 5 Scary Barry Lixarve som öppnar bra utifrån laddas 6 Mr. Carioca 7 Mascarpone Dock. Galopp för 2 My New Chapter. Till ledningen in i den första svängen, 6 Mr. Carioca. Vi hade galopp i inledningen även för nummer 12, Kent Le Soleil. På gång i tredje, 11 Hermelin. Som är under avancemang här ute i tredje, 11 Hermelin. Upp utvändigt om 6 Mr. Carioca. Som kommer upp till halvvarvet och gör det på kilometertiden 1.12. Ryggledaren 5 Scary Barry Lixarve. 3 på innen 1 Campagne de Press. 4 på innen 9 Charlie Brodde. Andra ytter 7 Mascarpone Dock, tredje ytter 4 Ruller och fjärde ytter 3 Red Rooster. Femte ytter 10 Delilahs Magi som följs av 8 Golden Boy Sisu. Kommer här med 1300 meter kvar till mål, knappt det, med 6 Mr. Carioca där framme i täten. 6 Mr. Carioca leder med 5 Scary Barry Lixarve i ryggen upp till 1000 meter. Kommer till varvet på 1.19. Väldigt lugn. Andra 500 utav det första varvet med 6 Mr. Carioca i täten. Då kommer via tredje 8 Golden Boy Sisu. Har med sig 10 Delilahs Magi. Först ytter 11 Hermelin. De följer 7 Mascarpone Dock i andra ytter. Ryggledaren för 5 Scary Barry Lixarve. Vidare i tredje 8 Golden Boy Sisu. Där bakom i tredje 10 Delilahs Magi. 6 Mr. Carioca. 11 Hermelin med bättre fart på tillställningen nu. 5 Scary Barry Lixarve finns i ryggen. 10 Delilahs Magi är under avancemang via tredje. Mellanästar 7 Mascarpone Dock, 4 Rulle Rock som är i tredje ytter utan lucka. Vi har 6 Mr. Carioca där framme i täten. Vidare i tredje 8 Golden Boy Sisu. Här kommer 7 Mascarpone Dock. Har med sig det bakom nu nummer 4 Rulle Rock som har fritt spurtutrymme. Vid upploppets början. Allt jämt nummer 6 Mr. Carioca, 8 Golden Boy Sisu. Provar, det gör också nummer 5 Scary Barry Lixarve som kommer mitt i banan. 5 Scary Barry Lixarve upp utvändigt om den invändige duon där vi också har nummer 8 Golden Boy Sisu. Det är hårt mål! Men två här segrade nummer 8 Golden Boy Sisu och Rickard Skoglund, 2 nummer 5 Scary Barry Lixarve och 3 nummer 6 Mr. Carioca. Ordningsföljden 8, 5 och 6. Golden Boy Sisu är uppför av Sisu Foster Brenners AB, ägs av B. Westerberg Skrot AB. Kristina Westerholm tränar Rickard Skoglund, körde till segern, segertiden 17:01. Hederspris till segrande hästägare.
Rickard Skoglund vinner och gör det med Golden Boy Sisu. Jag tror att det var de två största hästarna som vann på lunchjobben. Även om det kanske ser lite i synen, men det är känslan i alla fall. Grattis! Tack, tack. Vad rejält! Ja, väldigt bra gjort. Det är som sagt en stor och rejäl häst. Han gjorde också den tunga vägen. Så att den var väldigt imponerad. Han har inte startat på länge heller. Precis, inte sen i augusti månad. Vad var dina tankar under vägen där du satt? Jag tycker han öppnade bra, men jag kände direkt att det skulle bli strul, så jag fick backa liksom. Och sen så var det väl många hästar som ville gå i andra spår istället för på innerspår där. Så att det hamnade i ett lite halvdåligt utgångsläge där och var väl lite orolig att Oskar Andersson skulle köra fram till döden. Så jag vågade inte gå för det här 1400 kvar där, utan när jag såg att han inte skulle gå så tänkte jag att antingen kan jag få rygg på honom eller så blir han kanske kvar där. Så att där fick jag tidigt när det gick sakta, men ändå bra gjort att han kan vinna loppet ändå och få gå så långt. Jäkla var han matade på alltså. Ja, rejält bra gjort. Framförallt att han inte har tävlat på så länge, så om man blir lite bättre med lopp i kroppen så räcker det långt. Kan man tänka också. Och banan som är idag också. Nu har de ju hållit den här banan i väldigt bra skick, säger många. Med tanke på att det har blivit plusgrader här nu också. Ja, vad känner du själv? Nej, när man såg väderreken så var man ju orolig att det skulle bli väldigt dåligt. Men som vanligt så tycker jag att de gör ett jättebra jobb. Och de har nästan alltid banan i toppskick efter förutsättningar. Liksom. Och just det här med att man lägger på nytt material innan tävlingarna visar på att man är engagerad och vill att det ska vara bra också. Härligt. Ser du någonting då? Brillorna där är ju... Jag körde en fux så att jag såg lite. Men du såg att du vann? Nej, det gjorde jag. Grattis. Tack, tack. Rickard som vinner och ägare på plats också. Grattis. Tack. Han är bra den här rackaren. Han är bra, det vet vi. Och tanken, med tanke på att han inte startar sin augusti som Rickard är inne på också. Ja, det är fantastiskt att han kan komma ut och visa redan nu. Det är jättekul. Visste du att han var i ordning? Ja, vi går inte ut med hästar som inte är i ordning. Nej, det är så. Inte jag och inte Niklas heller. Nej, det är så. Och framtiden nu, det känns som att det kan bli väldigt spännande med den här. Ja, vi har lite en del, men Eleanor, hon vill ju att han ska lämna landet. Jaha. Ja, hon säger det. Till Frankrike? Ja. Vad känner du då? Ja, det är väl ingen fel på Frankrike i och för sig. Det är jättefint ju. En sån här dag så är det inte så kul här, men just nu är det ju kul, men när vädret är inte så roligt. Jag fattar. Ja, det finns lite resurser som tack till den där. Absolut, ja, han är bra. Härligt, grattis. Tack så mycket. Segrafilering får vi av Golden Boy Sisu och Rickard N. Skoglund. Stand